Kolla här Ludde, du har fått post. Fina Dental Life. Kan det vara något? Känns det lockande? Ja, det tror vi kan vara. Kan det här vara något? Åh! Kan det snurra? Kan det snurra? Bra! Kan det ligga? Rulla! Bra! Duktig kille! Tass! Varsågod! Det var inte fiskan det där, va? Nej, det var inte fiskan.